Eko! Eko! Allt är smutsigt. Jävla feminister och sånt. Ibland så gör jag saker som jag inte vill göra. Då är det flyktingar också. Varför är de där? Ja, men så jag skulle fråga när jag kan, när jag får en, min diagnos. Mm, ja. Han är så snäll. Ja, jag mår ju dåligt av att träffa honom. För han är liksom, han är sjukt jävla snäll. Han går ju med på vad som helst, för han är så snäll. Here you go. Thank you so much. Kan ju få mitt nummer, mitt privata nummer. Saga! Nu kan du ringa precis när du vill. Ja, hallå? Du ligger en jävla gubbe i rummet här. Det är Hussein. En flykting, han bor här hos mig. Så jag har ett bindestreck där vid S-et också, så att... Din cykel, de rånar dig. De måste ju varit med om en massa skit och... Ja. Gustav? Gösta. Ja. Take a pill and go to sleep. Kanske behöver lite smisk. Jag har sån jävla dödsångest. Jag vill inte dö. Går inte det? Ingenting sätter sig ju. Fan, jag orkar inte. Du ska inte låtsas som att du är bättre än andra, förstår du? Alltså, jag gör så gott jag kan. Men det blir liksom... Oh, jag har köpt hund, Gösta! Nej. Det är Ludde! Oj, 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 oj. Du får nästan ta och gå ut och kissa med honom lite, för han ser kissnödig.